Välkomna till Gustavslunds gård i Löberöd. Idag kommer vi jobba tillsammans med Kelfri, som vi har ett väldigt bra samarbete med. Jag heter Jens Fredriksson och jag är landslagsryttare och tränare och en allmän hästnörd. Och här på gården håller vi på att bygga upp en träningsanläggning och i och med det så tänkte jag att jag skulle visa runt lite grann hur vi arbetar med hästarna och med träningen här. Hej och välkomna! I det här avsnittet så ska vi snacka lite om stall och boxar. Häng med här ska ni få se. Här har vi bra tycker jag med täckeshängarna. Hängs täckarna upp, man kan borsta av dem, man har koll på täckarna och de ligger inte och skräpar eller är i vägen på något sätt. Och det är viktigt det här med att man kan ha en bra hygien. Så här har vi tvättmaskin och torkrummet och vi har hängt våra täckeshängare på det här sättet. Så att det är, här är det alltid full rullians, det är mycket saker. Kommer hem från tävlingen ska tvättas, hemmagrejerna ska tvättas och det ska torkas och det ska vara ordning på allting. Här är Flubber. Han är 18 år nu, shetlandsponny. Han är jättehärlig ponny för ungarna att rida på. Har man hästar och går sånt där, då tror jag bara man ska vara mycket i stallet och umgås i stallet. Men jag tror inte man någon ska känna sig tvingad att rida, utan vill man rida så rider man. Annars så tar vi tar ju ansvaret för att ponny sköts och sådär. Men vill de rida så får de borsta och sadla och fixa och det bara. Ja, vi är ett stall som vi håller på att göra om lite och byter inredning i. Tanken är att vi ska ha karantänstall här i framtiden. Så när hästar kommer hem och varit ute på resa eller träffat andra hästar så kan de stå här ett par dagar. Så tar man tempen och tittar allmänt tillstånd och sådär. Och när man kan konstatera att de är fullt friska så kan man ta in dem med de andra hästarna. Nya boxar som har tagit fram som jag tycker är jättetrevliga. Och de har vi satt upp själva här. Och det gick riktigt bra måste jag säga. Jag tycker det är bra, det är rejält är det. Det är granplank i den här. Jag vet att det finns med plastplank, det går ju lika bra. Men jag gillar känslan i trä. Så här har vi ju köpt en front och en sidovägg. Så det går att fixa ihop det som man vill ha det, det tycker jag är så bra. Det är ju så här med de här boxarna som är öppna så här. Jag tycker om att hästarna kan stå med huvudet ute och få vara med och se det som händer. Det man ska vara noga med när man har den här typen av boxar är att om man har en häst som är lite orolig så att man lämnar den ensam så den hoppar över helt enkelt. Utan här kommer det vara tre boxar i det här gamla stallet här. Så då kan det alltid vara en kvar eller två kvar. Som kamrat. Det tycker jag är viktigt, ska man tänka på. Och sen så, även om man har vattenkoppar, om man tränar hästarna hårt så är det viktigt att de har fri tillgång till vatten. Ibland kan en häst bli lite rastlös och har liksom inte tid att vänta på vattnet. Så jag tycker, hästar i hård träning tycker jag ska ha en hink också med vatten i. Som man fyller på, så man har både och. Man kan till och med ha två hinkar. Så den ska monteras relativt högt, inte för lågt så att jag kan sätta ner foten i den, utan det ska monteras relativt högt. Men inte så högt att hästen måste sträcka sig. Tanken är att vi ska sätta upp en krubba i boxen. Det tycker jag är en bra krubba, framförallt att man kan göra rent den och ta ut den här ploppen i botten. Sätta en hink under och skrubba det. Jag tycker man kan göra rent boxen var och varannan dag. För det samlas smuggelrester och gammal foderrester. Krubban ska vara ren när man fodrar. Och fundera på att sätta krubban här. Jag tror att det blir bra. Så kan jag kan lätt fodra. Men jag kan också kika in och se om hästen har ätit upp eller inte. Och det är en väldigt bra tecken på hästens välmående och vad den har för aptit. Det måste man alltid titta. Så det är en sak att fodra, men det är lika viktigt att titta vad hästen har för aptit och om den äter upp. Och om den lämnar saker, varför den lämnar det. Tips vad gäller stall. Ett tycker jag, det är att man hittar en trivsel hos hästarna och det hänger ihop med att det finns ett lugn i stallet och att det finns rutiner. Två, ventilation är viktigt. Bra luft är jätteviktigt för hästarna för att de ska kunna prestera och må bra. Det är otroligt viktigt. Och tre, det är att det finns tillräckligt storlek i boxarna för hästarnas storlek. Att man inte har för små boxar. Jag tycker det ska vara stora, rymliga boxar för stora hästar.